Ja, men idag har vi samlat 25 stycken boende och fritidsboende från Nämndö för att diskutera hållbar utveckling. Så att de har kommit hit för att delta i en medborgarpanel som under 2 dagar kommer att diskutera viktiga frågor för Nämndöskärgården för att hjälpa till och ge råd till det biosfärsområde som håller på att skapas här ute. Ett stort problem som ofta uppstår när stora satsningar gällande miljö och skydd av värdefulla arter eller olika nationalparkssatsningar och sådär, att det ofta uppstår konflikter. Att folk upplever som att det kommer in någon utsides part och liksom försöker bestämma över hur människor ska bete sig och sådär. Ofta uppstår det på grund av att folk inte känner sig riktigt involverade, de känner sig inte tillfrågade. Så idén med det här medborgarrådet är att vi ska liksom försöka fånga upp kanske frustrationer eller önskemål eller liksom problem som redan finns här och sedan kunna baka in det i strategin när det kommer till det här biosfärområdet. Vi är ju intresserade av att få en tvärsnitt av befolkningen, så det är viktigt att få med alla delar av befolkningen. Speciellt fokuserat på att säkerställa att det finns representation av unga. Det är väldigt svårt att ta reda på vad folk tycker egentligen. För när man frågar så är det någon som tycker väldigt starkt, ofta någonting negativt, som hörs mest. Så jag tycker det här är jättebra att man verkligen får alla röster. Och jag tror att det kommer att ge oss väldigt bra information för NGA för att fortsätta med biosfärarbetet. Men också för hembygdsföreningen och för att utveckla Nämndö. Jag är här för att jag gillar Nämndö väldigt mycket. Det är min plats på jorden för att slappna av och må bra. Jag är uppväxt och rört mig väldigt mycket på Nämndö men hade inte haft den här gemenskapen liksom. Jag ville lära mig lite och sen så lät medborgarråd som en rolig grej. Jag visste inte riktigt vad det var. Det är kul att testa något nytt. Jag hade läst en del teori om just medborgarpaneler och tycker att det är otroligt intressant. Så när jag läste om det så tänkte jag det här måste jag bara vara med på. Mina förväntningar var väl först att jag trodde det skulle vara lite tråkigt. Typ, att jag tyckte förra mötet var jätteroligt. Det var mycket liksom, skön stämning, det var inbjudande. Folk faktiskt pratade om ämnen som jag var intresserad av. Vi behöver bryggor, var väl generellt något vi tyckte. Och det är ju bra om båtarna går att köra på el och sånt där, men vi behöver ju ändå transporter så att det är väl det som är det viktigaste i första hand. Kan man göra det grönt så är det bra. Äldreboende, det har ju fördelarna med att men det är flera som har möjlighet att bo kvar när de blir till gamla och fortfarande ha ett socialt liv här ute. Det är lite hönan och ägget sådär. Finns inte ett äldreboende då vågar man inte skriva sig tidigare heller och då blir det inga skatteintäkter. Så att... Det viktiga för skolan det är väl egentligen bygga yngre boende. Det är ju barn som saknas. Vi är nog egentligen ganska olika varandra, allihopa tror jag. Men det har gått bra ändå, men man märker att vi har ändå lite olika perspektiv. Men det känns bra och går bra att diskutera. Fastboende vill ju ha mer hit. Medan deltidsboende kanske är lite mer att de vill ha det här lugnet och det tysta och det ska typ inte komma någon alls. Biologisk mångfald, jag tycker det är så oerhört viktigt för människan, för vår överlevnad på planeten och som många tar för givet. Vi måste kunna bedriva näringsliv, vi måste kunna odla saker men med respekt och i samklang med naturen. Ett ord som har dykt upp massor med gånger idag, det är möjligheter med digitalisering. Ur informationsspridning, ur insamling. Man kan faktiskt köra aktiviteter digitalt. Alltså jag visste typ inte ens om att jag skulle diskutera de här grejerna och det är jätteintressant faktiskt. Och diskutera typ turismen här, mer bryggor eller om man ska ha färre bryggor, elbåtar eller vätgasbåtar. Det är sånt som berör en liksom, som man inte riktigt tänkte att man kan påverka typ. Och så kan man ställa sina dumma frågor men det är liksom ingen som tycker att det är dumt. Jag tycker att det går jättebra verkligen. Men vad jag tycker liksom är bra med det här medborgarrådet är, för det första så har det bildats kring en väldigt konkret fråga. Den konkreta frågan skapar med en biosfär med koppling till ett nytt naturreservat, havsnaturreservat. Och då blir det en väldigt specifik fråga. Får det konsekvenser? Ger det oss möjligheter? Just att det är ett begränsat geografiskt område med ett begränsat antal människor, då känns det som att det är lättare att göra skillnad eller att se också resultatet av det.
Jag är jättepositivt överraskad över hur stort engagemang deltagarna visar och att de verkligen ger sig hän i frågor och diskuterar, och det är jättekul att vi ser så många nya ansikten. Det är människor som inte har kommit på möten och aktiviteter innan, så det är jätteroligt och man märker verkligen att folk bryr sig och tycker att det här är viktigt. Jag ser framför mig dels en återkoppling, för att vi pratar ju rätt mycket om prioriteringar och det är ju A och O för att få någonting gjort. Alltså det finns massa goda idéer men vi kan inte genomföra allting. Så någon typ av återkoppling kring och slutsatser och fundera på vilka projekt är gångbara och sen också vad ska just NGA ta ansvar för och prioritera. Så det ser jag som ett viktigt nästa steg sen för att göra stor förändring och åstadkomma saker. Det var olika åsikter men det var inte en konflikt. De fastnade inte på någon konflikt. De diskuterade och lyssnade till varandra. Att få höra hur människor har resonerat, kommit fram till saker och vad de har tyckt olika i. Att få ta del av det materialet, det är ju liksom halva grejen eller mer. Det kommer att finnas en ökad medvetenhet om vilka frågor som är viktiga här ute för att vi ska vara ett livskraftigt samhälle. Ja, det kommer ju hända saker i alla fall. Det ska bli spännande att se vad som kommer att hända. Vi är väldigt tacksamma för att vi får ha det här medborgarrådet. Ja.